Tjo allihopa, eller som brukar säga, what's up allihopa och välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Hoppas allt är bra med er och världen för att det gäller oss helt enkelt. I den här ruskiga väl som vi har helt enkelt. Lite hälsningar på kanalen helt enkelt. Det ska det inte. Jag fick några hälsningar som skulle skicka iväg så att jag gör det helt enkelt. Så att vi kör igång. Den första personen jag vill hälsa till som heter Miljan. Tjo Miljan, hoppas att du mår bra helt enkelt och du har en fantastisk bra sommar. Den andra personen som jag vill hälsa till som heter Moa. Tjo Moa, hoppas att du mår bra också och att du också har en fantastisk fortsatt trevlig sommar du med. Den tredje personen jag vill hälsa till är en som heter Jessica. Tjo Jessica, hoppas allt är bra med dig och att du också har en fantastisk trevlig sommar du med. Och den fjärde personen som jag vill hälsa till är en som heter Liam. Tjo Liam, hoppas att du mår bra och också har en fantastiskt trevlig sommar du med. Och sen den femte personen jag vill hälsa till en som heter Leo. Tjo Leo, hoppas du mår bra och att du får en fantastiskt trevlig sommar du med. Men vill du vara med i någons kommentar så får du jättegärna skriva i kommentarsfältet. Så ja, hörs vi ses i nästa video. Hejdå!